Den är en liten ful jävla bil alltså. Sveriges kanske mest bespottade bil. Vilket land kommer den ifrån? Korea, Japan, Rumänien. Rumänien! Japp, och där fick du faktiskt hjulspinn. Jävlar! Håll i grabbar! Är det inte helt sjukt att en sån här kostar 140 000 och en sån här liten moppebil kostar 170? Den här fick ju elservo för bara några år sedan. Fiat Panda 4x4. Den kanske var förnuftig. Har du haft en sån? Ja. Jag har haft en sån. Den var liten, den var snål, den var ganska rymlig och det är liksom italienarnas... Jag har också haft en Panda. Du ser! Men vad sitter jag i med för sällskap här? Är det en jävla obekväm situation rent psykiskt att vara i? Men du, vet du vad som är det sämsta med den här bilen? Nej. Krocksäkerheten. Välkommen till ännu ett avsnitt av Förnuft och känsla med Peder Karlsson och Alrik Söderlind. Men framförallt Dacia Duster. Sveriges kanske mest bespottade bil. Kan man säga det? Ja, eller mest älskad av sina ägare också. Ja, alltså de som äger den här, de säger så här. En till. Ja, men de som inte äger den säger, vad är det för skit? Just det. Och testlaget, vi testar ju bilar i tidningen extremt noggrant och räknar på Excel-tabeller och alltihopa, hur mycket betyg som helst. Och då får den här 34 poäng, det är bland det sämsta resultatet vi har gett någon bil, typ. Alltså den här är urdålig. En bra bil får 45, riktigt bra bil får 50, max 60. 60, okay. Du och jag har ju bara 10 poäng, vi är liksom bara två. Så vi kan bara ge 10 poäng max. Men det vi ska reda ut idag är, jag höll på att sätta den här jäveln i halsen. Har testlaget rätt eller har vi hittat en liten pärla i bildjungeln? Vad kostar en sån här rackare? Man kan få en sån här med minsta motorn för 140 000. Den här är ju, dagen till ära och till dig, en prestigeversion. Men då ska jag säga så här, är det inte helt sjukt att en sån här kostar 140 000 och en sån här liten moppebil som om man kör in i en vägkon så går den i små bitar, kostar 170? Va? Det är helt sjukt ju. Om du kan tänka dig den här eller om du vill ha en Volvo XC40 med dieselmotor. Är det samma pris? Dieselmotor och fyrhjulsdrift. XC40? Ja, Volvos lilla SUV. Jaha. Du får alltså två sådana här för samma pengar som en XC40 med dieselmotor och fyrhjulsdrift. Ja, den ska ju gå som fan i terrängen säger de. Absolut. Det var därför vi körde ut den här på åkern och testade lite. Jag tycker det är för mycket prat och för lite bilåka. Den funkar varje gång. Är du med på det? Och så finns det faktiskt speglar här, det är lyxigt. Men ingen belysning. Vad känns ingen det? Belysning. Jag ska säga så här, det där är utan tvekan en av de fulare infotainmentsystemen jag har sett. Exakt. Och jag inbillar mig att de gör det för att det ska se billigt ut. För att det kan inte vara dyrare med ett snyggare typsnitt. Nej, det ser ut som en gammal Atari. Det är så att de vill att det ska utstråla billighet. Så att liksom, annars kommer kunderna på tricket att en bil som kostar 400 000 egentligen inte kostar mer än den här att tillverka. Nej. För det här är ju larvigt. Det ser så jäkla fult ut som man smäller av. Ja, man smäller faktiskt av. Ja. Och sen har de betygsatt sig själva också. Nej, det är betygsatt oss. Alltså är det vi när vi kör? Japp. Jaha, okej. Ekomätning. Acceleration är vi dåliga på tydligen. Färdrapport. Ska vi se här. Ja. Skitsamma, kör bara. Kör! Hade vi inte gjort med en Bentley Continental? Nej, redan nu ligger den på plus tycker jag. Ja, tusan. Det är så många som har sålts i år, halvåret här nu. 500? Yes, det visste du kanske. Var det rätt? Ja, 500. Åh jävlar, jag bara drog till med det. Gissa hur många procent som är kvinnor av dem som har köpt den? 22. 40%. Det är väldigt mycket kvinnor som köper den här bilen. Oj. De tycker kanske att den är snygg, jag vet inte. Eller så tycker de att den är billig. Jag har en känsla av att den här bilen kanske välter. Tror du det? Nej, det tror jag inte. Tror du inte det? Nej. Men det är faktiskt, det finns faktiskt företag som köper den här. Den här finns alltså som tjänstebil. Folk köper den här som tjänstebil. Som tjänstebil? Ja, jag trodde det var 100% privatköpare. Men... Oj, nu kör du rakt ut i spenat. Herregud. Jag känner direkt att det kanske är lite dåligt med sidostöd just för barnkörning i den här bilen. För att man flängs runt lite. Jag ska se, nu har jag tagit bort ESP, det går att ta bort det. Och sen vad har du gjort? Antisladdet är borta. Har du tagit bort det? Yes. Den här fick ju elservo för bara några år sedan. Tidigare hade den muskatservo. Någonting och sånt. Och så den jävlar vad den kränger. Oj, den kränger är fantastiskt. Alltså den har bra fjädringskomfort den här bilen. Men den har ju inte någon körkänsla. Det är ingen känsla i styrningen. Den understyr. Herregud. Det känns som man ska välta.
Och så finns det ingen kraft heller. Hur många horsepowers? 130. Det här, 130 det här är ju horsepower! det är värstingen det där. 60% av de som köper den här köper faktiskt bensin. För att bensinmotorerna är lite billigare. De här folket som köper den här bilen, de är ju mest intresserade av låga inköpspris. Däremot är ju skatten... Jag håller i mig för glatta livet. Ja. Jag har en viss... Jag tror inte den här kommer få en topptid. Nej, dags att ta varvtiden nu då. Jag är nöjd med det här. Jag tycker att körupplevelsen var inte... Den är inte det optimal. ger mig ingenting. Den är inte optimal på banan. Styrningen är dålig, den understyren är kränger, men den är gjord för att köras. Jävlar! Mår ni bra? Aj, fan vad illamående jag har varit. Till er bra här i baksätet kan jag säga. Jävla skit alltså. Det sitter någon lamp. I det här... Vilken vinkel lysna ska sitta i? Det känns som den är så tungvriden så det känns som man vrider lysna manuellt. Nu har du ställt om dem till fågelskådning. Ja, det är inte möjligt. Men alltså, tittar man på interiören, den är ju liksom no nonsense. No nonsense. Det är liksom grejer där man kan ta på. Det här är no nonsense. Eller hur? Man kan trycka på knappar, här är volymen. Jag ska be Eller hur? Dacia om Det är ursäkt enkelt. om en sak. Vet du vad? Nej. För jag sa så här, när vi provkörde en Tesla. Så sa jag så här om ratten. Ja, det gjorde att du det var faktiskt. som, det här är som att ratten i en jävla Dacia, sa jag. Lite Ja. hånfull. Exakt. Och då sa du så här, har du någonsin suttit i en Dacia? Nej, det har jag inte, sa jag. Nej. Nu ska jag göra så här och säga så här. Att ratten i Dacia är väldigt mycket finare än den i en Tesla. Vet du vad den har för det här? Vet du det? Varför gled du förbi det där så snabbt? Jag håller med dig. Alltså, det var stort av dig. Att du kunde liksom Tack. ge Dacia liksom Jag ger erkännandet. Dacia lite cred här. Ja, det tycker Jag ska jag. ge Dacia cred om en sak till. Ja. Deras start- och stoppknapp är snyggare än den i en Porsche Taycan. Jag håller helt med. Och det är ju vridet och konstigt. Den där måste Jag vi titta tänker ta på. bort den här. Ja, den här måste vi titta För på. att annars så kan jag inte sportväxla. Vi måste liksom visa det här, för den här är ju... Man, alltså, man når alltså inte växelspaken när man Nej. har det. Man får sitta så här och växla. det går inte. Nej, den har bara ett läge. Ja. Om man kunde få ner den lite grann så hade det varit okej. Och så Men finns det ingen på passagerarstolen. nej. Trots att det är prestige. Prestigeversionen. Prestigevarianten. Nu ska vi se innan du startar. Jag måste starta. Hörde du? Och du kan varva hur mycket som helst. Den här... Det kan man inte ens med en AMG-Merca. Och vet du varför? Nej. För att det handlar om avgasutsläpp och alltihopa. Ja. Men de här Skiter. skiter i avgas. De har alltså en historia av att släppa in mycket dåliga avgaser i Dacia och Då ska Renault. jag köra full gas och släppa kopplingen och se vad som händer. Det kan du göra. Ja. Ja, de är dåliga på avgasrening, har i alla fall varit det tidigare historiskt sett. Och nu struntar de Jag också. känner att min sittställning inte är så aggressiv. Men jag kör ändå. Men du, alltså, man får inte liksom stöd för hela ryggen. Nej, det är någonting, Den någonting som känns... Stolen är inte helt hundra Någonting bra. känns inte 100. Oj jävlar, vad var det här för ratt då? Det där är till armstödet. Jaha, okej. Ja. Är du beredd? Ja, jag är jättemed. Klara, färdiga, gå! Aggressivt! Alltså det rycker och slår i växellådan. Men man ser, det låter som att det går fort, men man ser att vägen framför sig rör sig inte så jävla mycket. Motorn har ju inget vrid på låga varv. Nej. Den är helt tom Ja. faktiskt. Det är inte jag som är snobben nu, den är tom. Och så antispinnet eller antisladdet blinkar Jag väldigt måste mycket. smacka i trean här. Alltså, fast vi har slagit ur antisladdet så blinkar antisladdet. Vilket... Det här är så jävla grötigt. Och det händer ingenting. Det står still biljäveln. Men den kränger här lite. Oj. Nu får jag hit till sidan här. Ja, Det här går inte jättefort. Kommer vi slå Lambon, tror du? Nej, den är ohotad. Kör! Nu ska vi se. 50-82. Tänk om den hade slagit Lambon. Jag har en idé. Vi kommer slå... Lambon? Ja, vi kommer slå Lambon. Vi kommer förmodligen slå alla. Porschen också. Varvrekord. Ja. Ska du backa runt eller? Nej. Klara, färdiga, gå! Den skriker väldigt härligt. Det är inte många... Oj, den skriker på Det tvåan. är väldigt korta växlar. Det är korta växlar. Ja, det är för att den har ingen som helst kraft i motorn. Nej, och Den är här ska man orkeslös. lägga i ettan. Men det är ingen fara. Vi sitter i... Var inte det här en av de bästa terrängbilarna? Jo, absolut. Den är liksom berömd för att den är bra i terrängen. Ja. Robust. Ägarna säger att den här är... De Exakt. kör på dåliga vägar. De älskar bilen för att den liksom tar sig... Oj, vad det Blåsa till växlar lite. snyggt. Så! Oj. Ta med mig klockan för fan. Där! 40 och 45!
Värmegård! Det är samma som Turbo SN. Och du som är så förnuftigt lagd, du förstår det här då att den här är alltså inte så billig att äga som man tror. Varför det då? Därför att skatten är hög, förbrukningen är fortfarande ganska hög och värdeminskningen är hög. Alltså, är värdeminskningen hög? Ja, Men hur fan kan den vara hög när bilen knappt kostar någonting? Ja, i procent räknat så är den ingen bra. Men alltså... Ja, men vad fan, i procent räknat, skit i det. Du köper den här för 150 bananer och så tappar du 30% på det. Det är liksom inga pengar. Nej. Det är ju alltså, ska man köpa den ska man köpa så här är det. Det här är faktiskt dagens sanning. Jag pratar mycket om värdeminskning med folk. När du man kan ju det med värdeminskning. Jag kan någonting med värdeminskning. Jag sålde precis en Lambo. Du förlorar, om du köper en ny Volvo, så är det inget konstigt att du på ett år förlorar 100-150 000 på det. Nej. Alltså på riktigt, om du köper en helt vanlig jävla V90 eller vad som är, så förlorar du 150 000 spänn. Alltså det är fruktansvärt. Jo, men köper du en V90 för 500, men säg 500 000. Du tappar en hundring på ett år. Alltså direkt, det är 100 lax. Det är vad fan vad en sån här kostar. 140 kostar den här billigaste. Så att man kan inte säga att en sån här är dålig ekonomi. För... jävlar, nu vart det P4. Nu är trafikmeddelande igen. Nej, men förstår du? Folk måste ställa det där i relation. Absolut. Och att folk sitter och köper nya Volvos och förlorar 150 000 på dem på 1,5-2 år är ju helt vansinnigt. För det är 100-150 000 rakt, skattat och klart, boom, rakt ur fickan. Det är inte klokt. För att åka omkring i en Volvo. Jag förstår om jag åker omkring i en Lambo, för då njuter man av livet och har det bra. Men i en jävla Volvo. Va? Dacia. Vilket land kommer den ifrån? Korea. Japan. Kina. Taiwan. Europa. Portugal. Rumänien. Japp. Och herrejävlar. Startade 1966. Ja. Och ägs numera av Renault. Ja, det var det rätt. De flesta bilarna som har med karossen och så vidare, de har ju ett Renault-märke där. Men i Sverige kör vi med Dacia för att jag tror att Renault vill inte att vi ska hålla på med Renault, med den här bilen. Vill de inte kännas vid den? Jag tror inte det. Nej, så men jag tror att bara för att Renault är ett sånt jävla premiummärke menar du? Exakt. Ja, just så det. Runt 60% av totala tillverkningen har varit Renault-bilar av den här bilen. Som heter Renault i andra länder? Renault Dacia. Jaha, Renault Dacia? Yep. Renault Dacia Duster? Eller bara Renault Dacia? Renault Duster, förlåt. Ja, Renault Duster. Yes. Ja, skärp dig. Gissa vilken plats den här har på Europaförsäljningen i år? 86. Bättre. 43. 20. 20? Det är alltså finns det bara 19 bilar i världen som säljer mer än den här? I Europa. Helt fantastiskt! Och vet du vad den var i fjol? 16. 11 och 12 någonstans. Men dra åt helvete. Så att den har ju tappat jättemycket av corona. Den har tappat halva försäljningen på grund av corona. Och vad beror det på då? Att man inte vill köpa en Renault eller Dacia Duster när det är corona. Varför gör man inte det? Jag känner bara att fy fan vad skönt att ha en bil som man kan liksom slå sönder lite utan att det gör så jävla mycket. Men varför corona drabbat Dacia med typ halva försäljningen? Det kan jag tala om för dig. Jag gör det, du är expert. Att när i kristider söker människor trygghet. Och därför så går man på starkare varumärken. Det tror jag med. Ja. Och det här är ett svagt varumärke. Ja. Tidigare så tycker man att okej, vi tar ett dåligt varumärke men vi får mycket bilpengarna. Ja. Men så är det inte längre. Nej. Människor köper finare grejer i dåliga tider. Jävligt konstig logik i det, men det funkar inte. Eller är det så att de som har mycket pengar, de som fortsätter köpa, de som har lite mindre pengar köper inte? Det kan vara så också. Så kan det vara. Det låter i och för sig mer logiskt. Nu kör vi. Ja, vi kör. Den klarar jättebra, den här hindret. Ja, det där hindret klarar den med bravur. Tittarfrågor. Ja. Vilken är den billigaste bilen på marknaden? Sitter vi i den? Nej, det skulle jag tro det är någon Dacia, alltså Sandero eller vad heter den för någonting? Dacia! Eller jag vet inte fan. Det finns nog en billigare version av Dacia, men det får vi kontrollera. Det kommer komma en text här vilken är billigast. Det finns ju så många små skräpbilar faktiskt, men Dacia är absolut det billigaste bilmärket tycker jag. Ja, generellt ja. Generellt, ja. De är gjorda för att vara billiga. Ja. Vilken är den mest förnuftiga bil du har ägt, Alrik?
Du har ju så jävla tråkig bilsmak. Vad är det för... Hur måste vi definiera förnuft? Ja, det är ditt jävla jobb. Det är inte mitt jobb. Ja, men en bil som gör exakt det den ska göra kan vara förnuftig. Så att Lotus Elise kan vara förnuftig för den gör precis det den ska göra. Och den, Nej. Jo, Nej. Den gick inte sönder, den hade liksom inga körprogram. Vad är det för ingenting. Dumheter? Jo, men den var bra. Men okej, en Fiat Panda Cross eller något där. Fiat Panda 4x4, den kanske var förnuftig. Har du haft en sån? Ja, jag har haft en sån. Den var liten, den var snål, den var ganska rymlig. Och det är liksom italienarnas... Jag har också haft en Panda. Du ser! Men vad sitter jag i med för sällskap här? Men de var liksom... Gud, jag får ont i magen. Det är italienarnas Volvo 240. Hur kan man ens komma på att köpa en Fiat Panda? Jag vill inte ens höra det. Så hade jag en Range Rover Sport Supercharged. Den var inte riktigt lika förnuftig, skulle jag påstå. Nej, det var ganska men extremt jag vet att du har haft det så, men det känns jättekonstigt att du har det. Ja, den var jättetrevlig, jag älskar den också. Precis. Sen har jag haft lite andra... Jag har inte haft lika mycket bilar som du förstås. Jag har haft en Trabant, vad sägs om det? Och jag har haft Skodor, 2 stycken. Ett tag hade jag en sån här liten period där jag gillade östeuropeiska bilar som var dåliga. Det kanske inte var det mest förnuftiga. Men du, vet du vad som är det sämsta med den här bilen? Nej. Krocksäkerheten. Är det? Ja. Den får alltså 3 stjärnor i Euro NCAP. Varför får den det då? Därför att det är en jättegammal konstruktion. Den här är ju... Jo, men dåligt. Men jag litar inte riktigt på det här Euro NCAP. För att det kan ju vara så här att man får avdrag med en stjärna för att den man kör på dör. Det tycker inte jag räknas. Det tycker inte jag räknas. Den har ganska dåligt fotgängarskydd. Alltså, över huven här så slår man in sig hårt. Och det skiter man ju i. Det skiter du i. Ja. Jag tycker en bil ska faktiskt ta ansvar för vad den håller på med. Det är inte bättre att föraren tar lite ansvar. Jo, men och inte kör på folk. Den här får ju inte hjälp. Det finns många idioter där ute som inte är så duktiga på att köra bil. Som kör på andra. Och då finns det något som heter autobroms. Det har inte den här. Och det är ett riktigt nedköp. Så att men nu får det ju låta som att alla bilar nästan har autobroms. Så kan det alla moderna bilar i princip har ju det. Har de? Ja, de hjälper till. In i den sista sekunderna innan krocken så hjälper de till att börja bromsa. Jaha. Men det gör inte den här. Om man kör en head-on rakt in i någonting, då kommer jag slå huvudet i ratten. Och har den ingen airbag? Jo, den har airbag, men den är dålig. Den är hård. Den är hård vet jag inte. Den är dålig. Hård? Kroppssäkerheten... Airbagen är hård. Sitter du och hittar på? Nej. Alla airbagar är ju likadana. Men alltså, bilen kan vara för hård i sig så att inte den tar upp krockenergin tillräckligt bra. Eller så är den inte mjuk. Men jag kommer i alla fall slå i huvudet. Det här är ett scoop, kära tittare. Dacia Dusters airbag är hård. Alla airbagar är hårda. Man gör illa sig på dem. Men de är bra att ha. Men huvudet i alla fall enligt Euro NCAP är rödmarkerat. Du kommer slå i pallet. Ja, det vill man. Det är dåligt. Så jag tycker inte man ska köpa en helt ny bil idag som har röd markerad huvud i krocktest. Nej. Det är bättre att köpa en gammal Volvo V70. Den har bättre krocksäkerhet. Ja. Du, jag har lite information här från Dacia. Jaså du? Japp. Motorn är dynamisk och smidig. Vad sägs om det? Jävlar vad det går. Slänger i växlar. Jävlar satan. Hur många växlar har du? 6. Jajamän. Känns motorn dynamisk och smidig? Dynamisk, jag vet inte riktigt. Jag vet inte vad det betyder riktigt. Det är faktiskt det ordet som bilindustrin älskar att skriva om alla dynamiska. Dynamisk. Alla bilar är dynamiska. Ja, men ingen jävel fattar vad det betyder. Vi är kanske dynamiska duon. Den dynamiska duon, Pedro Alrik sitter i den dynamiska Dacian. Det är liksom inte samma sak. Det är man liksom där ute. Det finns en spännvidd. Ja. Det är viktigt. Nej, jag tycker inte den är så jävla dynamisk. Det här är i alla fall ett val att känna sig nöjd med eftersom det betyder att du har valt kvalitet, driftsäkerhet, snygg design och utmärkt komfort. Allt till ett riktigt schysst pris. Schysst? Schysst är ganska ovanligt man använder det i bilreklamen. Ja, det är väldigt ovanligt att man säger också schysst. Schysst. Skit. Skit också. Känns den här som skit en... också. Den här är ju schysst. Komforten är helt okej tycker jag. I alla fall. Jag sitter jävligt konstigt. Ja, men man kanske måste lägga en halvtimme på att ställa in stolen. Men jag sitter jävligt skumt. Har anmärkt på stolarna och sittställningen. Ja, faktiskt. Det är helt köra korrekt. Långt i den här tror jag skulle bli sjukt jobbigt.
Dacia Duster är byggd för dig som kräver mycket av en bil. Vi vet hur man bygger en bil med hög standard och kvalitet. Är du med på det? Alltså, allt är ju relativt här i världen, är inte det? Jo, det är det. Jag tror säkert inte kvaliteten är dålig. Nej, det är faktiskt alltså, inte det beror på vad man menar med kvalitet. Ja, men elektroniken, vi hånar i den här navigatorn. Ja, men den funkar säkert. Ja, alltså elektronikproblemen är ju för hälften så många som i Volvo i Dacia Duster. Alltså den håller bra, den funkar, det är inte massa trassel. Det finns inte så mycket som kan trassla helt enkelt. Du får 250 000 kronor och du ska köpa en ny bil. Vad blir det? Vet du, jag visste att den här frågan skulle komma. Ja. Så jag satte mig på Blocket igår. Blocket får man inga nya bilar på? Okay. Jo, för fan. Ja, det finns det. Det gör det faktiskt. Och så satt jag mellan 240 och 260 000. Äntligen. Ja. Var det? Om jag har 250 000, vilket det är en jävla massa pengar. Absolut. Men jag köper mycket hellre en 5 år gammal fin bil, om man uttrycker sig så, än en flång ny. Enkel bil. Ja, jag har ingen så här, jag måste ha en ny bil för jävla nybilslukten folk tjafsar om. Även det där tror jag blir lite knepigt. Jag tror att vi inte ska köra ner det här. Vi vill inte... Vi har ju ett liv att leva efter det här inspelningen också. Oj, där ligger en reggplåt. Ja, den är ju hur bra som helst. Ja, den är ju faktiskt bra i terrängen den här bilen. Vi skulle inte kunna köra. Titta på den här V60. backen där. Ja, jag ser. Ska vi köra upp för den? Ja, vi ska köra upp för den. På riktigt? Japp. Full gas, full gas! Det gick inte. Du får ta det lugnt och fint. Och... Ska vi se. Det här är en jävla obekväm situation rent psykiskt att vara i. Ska jag hitta draglägaren? Den här har en start i backen igen. Har den det? Japp. Så nu har jag slagit i... Jag har slagit i... Har du gjort alla gränker? Nu har vi... Nej, vi har inte lock. Har vi inte? Jo då. Dra där. Nej, four wheel lock. Ja, nu är det lockt. Det är 21 grader sitter vi. Och vi ska starta. Det är inte roligt. Jo, det är roligt. Kör nu! Kärringstopp. Kärringstopp, ja. Lite mer gas. Lite mer. Nej, den släpper ju efter ett tag. Ja, men det är för att du har släppt den här. Ja, men jag måste vara lite aggressivare. Ja, nu kör vi. Nej, den kommer inte, den pallar inte liksom att få igång sig. Det skulle ha stora motorn. Nu. Det går ju så jäkla bra. 21 grader. Det där var ju inget kul. Det var ju läbbigt. Det har vi lärt oss det att om man ska åka backar, dåligt preparerade backar, 21 graders slutning, då ska man investera i fyrhjulsdrift. Om man köper en Dacia Duster Ja. och råkar befinna sig i en 21-gradig backe. Japp. Så ska man använda fyrhjulsdriften. Det tror jag de flesta fattar. Det tror jag med. Men vi måste testa. Ja, vi är faktiskt i undersökande journalistik. Och köper man fyrhjulsdriften då får man faktiskt lite bättre hjulpengar, vilket betyder att fjädringen blir lite bättre i bilen. Så det blir högre komfort också. Lite högre förbrukning men högre komfort och mycket bättre framkomlighet med fyrhjulsdrift. Så att, varför inte? Ska man ha den här bilen ska man köpa en fyrhjulsdrift tycker jag. Ja, alltså okej. Jag gillar inte mellanklass-suvar, men är det något jag verkligen gillar värre än allting så är det tvåhjulsdrivna suvar. Ja, det borde fan inte få finnas. Det är som att köpa en Porsche med en encylindrig 30-hästare. Man är mitt ute i skogen och man inser shit, bolaget stänger om 10 minuter. Då har man bråttom. Stämpla. Nej, går det för fort? Nej, så jävla viktigt är det inte. Jo! Och det är stenar där. Stenar. Ja, men det gick ju bra. Ja, men det gick bra. Vi är framme nu vid systemet. Vi är framme vid systemet. Det där gick alldeles galant. Det gick för bra faktiskt. Ja. Där fick den jag tror den fick en poäng till av mig där. Definitivt. Tror jag. Ja, men det är definitivt. Den lite bra. Det känns som den trivs lite. Den vill vara här ute. Ja. Vad säger vi om det här? Alldeles utmärkt skulle jag vilja påstå. Bra hundbil. Ja, du ser, de ser alldeles jättenöjda ut. Ja, 440 liter tror jag det är. 440 kilo Bulldog. Ja. Den här tappar man nästan 40 liter på eftersom den har fyrhjulsdrift.
Jaha. Så att den har mindre bagageutrymme om man har den här. Men det kan man Ja, men man kan inte köpa, alltså seriöst, man kan inte köpa en SUV med tvåhjulsdrift. Det får man inte göra. Det är bara för att man vill ha the look. Ja, men det går inte. Och lite maktbegång. Det är som att köpa en fake Louis Vuitton-väska. Jag säger nej. Ja, då så. Vill ni åka i den här? Ja, de vill ha den. Ja, de verkar inte bry sig ett skit de här. Det är dags att sätta betyg på den här pärlan. Är det Sveriges sämsta bil eller Sveriges bästa bil? Det är inte Sveriges sämsta bil. Inte Jag kom bästa på en heller. grej. Jag kom på en grej. Jag fick en fråga förut. Vad var frågan? Som jag inte kunde Vilken svara bil som du har haft påminner mest om Dacia Duster? på. Och då kom jag på att jag har ju haft Outlander. Mitsubishi Outlander. Det är Gamla generationen utan hybriddrift och Ja, alltihopa. just det. Den precis innan där. Yes. Den påminner om den här. Jag skulle säga så här. Den var sämre. Mitsubishi Outlander är fortfarande den sämsta bil jag har ägt. Jävla skitbil. Och Men, Mitsubishi, de drar sig ur också hela Europamarknaden. gör de? Japp, de ska inte finnas kvar längre. Gud vad skönt. Ja, det vet jag fan. Men de har ju inte haft någonting annat än Outlander hybrid att komma med. Så att de ger sig av. De ger sig av. Jag undrar om det är några fler märken som kommer att sluta eller sälja bilar i Europa. Tror du det? Det är inte alls omöjligt. Jag tror att det är så tufft nu. Alla japaner har väldigt svårt. Alltså... Du orkar lyfta dig själv. Ja. Jag tycker inte alls det här... Jag fick också en fråga. Mest förnuftiga bil jag haft, det är ju då en Citroën Evasion som jag hade när barnen var små. Evasion. Den stora kakburken med 7 sitsar och satte vi dit, det var jättemodernt då med bio bak och sådär och stor navigator fram sig. Jag tyckte den var lyxig. Den var väldigt rymlig och bra bruksbil. Jätteintressant. Ja, det var frågan. Man ska ta frågan på Ja, allvar. vi sätter betyg på den här nu. Ja. Ja, jag tycker inte det här är den sämsta bilen. Jag skulle inte ens sätta den i närheten av det. Jag tycker den är helt okej. Den fick ett pluspoäng för mig när vi åkte i terrängen. Det fick den för mig också. Ja. Definitivt. Så behöver man en robust, om man måste ha en ny bil, så är det inte alls så tokigt där. Nej. Nej. Den får av mig utifrån billighet. Du låter som mig. Jag försöker vara lite seriös bara. Den får 3,5 points. Ja, precis vad jag tänkte på faktiskt. Till du också? Ja. Alltså den är ju inte krocksäker och den är jättegammaldags och den har hög skatt. Den har inte tillstymmelse till någon elektrifiering, vilket är skräp. Det är en gammal bil, men den gör ju sitt jobb på ett bra vis. Ja. Vad ska du sätta då? 3,5. 3,5. Då är det skitlätt att räkna ut snittet. Det är till och med... Ja, det klarar vi själva då. Det fixar vi på en gång utan miniräknare. Bra, nu åker vi och testar hur den här är i så att säga drive-thrun. Hur den funkar där. Jag börjar suga lite i tarmen så att säga. Se det. Ja, börjar tunna ut. Ska vi dra eller? Det är säkert. Ja. Hej då!